Som en person som levt med dåligt självförtroende, dålig självbild och ensamhet under hela mitt vuxna liv, så har jag märkt att det inte ofta berättas om den här typen av människor. Och när det gör det, så är vi ofta offret i ett skämt. Ensamhet är svårt. För mig personligen så är det det som gör det svårt för mig att vara kreativ. Men det är också någonting som väldigt många människor upplever varje dag.